fortfarande sitter här, kanske för sista gången. Eller inte sista gången, men sista gången med bebis i magen. Vi har gått in i vecka 40 och den här videon släpps, det en dag kvar till BF. Det är så sjukt. Alltså man har ju haft det här datumet och fokuserat på det sen dag ett. Sen man fick reda på att man var gravid i princip. Och nu är datumet här snart. Alltså det är så, det är så jäkla sjukt. Men vi är i alla fall redo. Vi satte upp hennes säng igår. Vi beredde ett sånt bedside crib. Och så har vi hennes sånt cushion baby nest i. Så att, och det är ganska högt så vi fick sänka ner det lite. I alla fall så tänkte jag så här bara, men gud, vad ska den här veckans video handla om? Och då tänkte jag att det kanske blir perfekt med en sammanfattning. För jag började sammanfatta graviditeten i skrift. Och så jag bara, nej men det kan jag ju prata om. Så jag googlade på så här listor med så här frågor som sammanfattade graviditeten bra. Jag tänkte jag kör en sån. Vi börjar med första frågan. Och det är, när fick vi reda på att vi var gravida? Det var den 24 juni, det var dagen efter midsommarafton. Och i vilken vecka var ni då? Och då tror jag att vi räknade fram att vi var i vecka 5. Men sen blev jag osäker nu för att vi blev ju bakflyttade en vecka. När vi gjorde sånt rutinultraljud, eller när vi gjorde kubbtestet var det. Så jag är osäker på om vi var i vecka 4 eller 5, men jag tror alltså runt där. Och hur gamla var ni då? Jag var 25 och Erik var 28. Men nu är jag 26. Och hur tog vi det? Jo, men vi blev ju superglada. Men också chockade. Även fast det var planerat så trodde vi inte att det skulle gå så himla fort. Jag hade ju slutat med p-piller. Men det var ju bara... Jag hade ju slutat med p-piller knappt en månad innan vi fick reda på att jag hade varit gravid i 5 veckor. Jag vet inte riktigt hur det går ihop. Jag kanske slutade någon vecka. Ja, skitsamma, ni fattar. Jag hann i alla fall bara vara utan p-piller i några dagar innan jag blev gravid. Så det blev lite så här, oj, det gick ju väldigt smidigt. Så, ja, chockade men jätte, jätteglada. Och vilket kön väntar vi? Jo, vi väntar en liten flicka, tror vi. Man vet ju aldrig. Alltså jag hörde en story typ nyligt av en kompis som har en kompis. De hade fått, man får ju liksom 98% säkerhet. Och de hade fått veta att de skulle ha en tjej. Och så blev det en kille. Eller tvärtom, skitsamma. Men jag blev så här helt, jag bara, åh gud, nej. Oj, vi som typ just har ställt om oss på att det ska bli en tjej. Men vi väntade en tjej vad vi vet i alla fall. Och första symptomen. Och det kommer jag ihåg så tydligt. Jag hade till och med gjort en lista på telefonen så här för vecka. Så här, nya symptom varje vecka typ. Men första symptomen var ju att jag började få så här molvärk. Och då vet jag att jag googlade så här. För jag brukar aldrig ha ens. Jag brukar inte ha mensvärk. Så jag bara googlade så här. Mensvärk vid graviditet. Och då kom jag upp så här. Molvärk är det första symptomen. Och jag bara, gud. Så det var det som fick mig att göra ett graviditetstest. Så molvärk. Och sen så vet jag att jag fick jätte ömma bröst. Det var hemskt. Usch. Jag kunde knappt ta på mig liksom tajta kläder. För jag hade så ont. Och sen så... vad var det mer? Jo, trött. Som 17. Alltså, det var next level. Alltså, jag var tröttare då än vad jag är idag. Och idag är jag fan trött. Alltså... Nej, gud, vad trött jag var. Så det var de tre första symptomen. Är du känslig? Jag har varit jättekänslig den här graviditeten. Jag har inte haft det varje dag att jag har gråtit. Och jag har inte varit så här nedstämd eller ledsen så här generellt över graviditeten. Men typ så här, så fort jag har sett någonting som är sorgligt eller hört någonting som är sorgligt, någonting som påverkar mig, så har jag fått typ så här gråten i halsen. Alltså det kan vara typ när man vill att någon ska gå vidare i ett program typ för att man tycker synd om det. Alltså typ så. Nej men så jag var väldigt, väldigt känslig. Alltså, ja men det har jag ändå varit. Är du orolig? Nu, nej. Överlag, nej. Men i början, alltså så orolig. Alltså det var ju den värsta perioden. De här första veckorna. Alltså fy, det var hemskt. Då var vi så oroliga. Men sen så här, överlag, jag har inte haft... Nej men jag har inte varit så här, jag har inte varit så nojig. Graviditeten överlag. Jag har inte varit så att jag googlat massa och sånt. Jag
hållit mig till barnmorskans råd. Så man ska passa sig från de här forumen. Nej, så att jag, sen har jag haft tur också. Jag har inte haft så mycket så här konstiga symptom som man kan googla heller och skrämma upp sig kring. Så nej, överlag inte så orolig, men i början då var vi ju jätteoroliga. Har du fått några bristningar? Jag har inte fått några bristningar på magen. Jag har en lite över, jag har haft en navel piercing förut, så där är huden lite tunnare, så där har jag fått lite bristning. Inget över magen, och så, men sen så upptäckte jag i morse att jag har fått nya bristningar på röven, men det har jag haft sen förut. Det säger ju ganska mycket om den här graviditeten. Inga bristningar på magen, men på röven. Alltså jag vet inte vad som, ja, herregud. Men, that's life. Och hur vill du att din förlossning ska se ut? Alltså det är så himla spännande. Alltså jag, man har ju som en, alltså man ska inte ha för klar bild. Men jag har som så här, jag tror att jag har en ganska så här standardbild av hur jag tänker att det ska se ut. Eller hur det ska bli. Jag tänker att det kommer hända på natten. Att typ vattnet går. Eller att jag börjar få ont. Eller något sånt. Men typ, eller kanske att jag vaknar av att jag har jätteont i magen. Och så ska jag typ kliva upp. Och då går typ vattnet. Eller att slemproppen har gått typ. Jag vet inte. Ja men alltså så här, typ normal ordning. Och sen att, jag menar att det händer på natten. Och sen att vi är hemma ett tag. Och att jag börjar få så ont att jag såhär, oj oj, nu måste jag åka in. Så åker vi in och sen så hänger vi där ett tag. Och sen så börjar kryssningsfasen. Och sen är det ute. Nej, men jag tänker att det ska bli något såhär standard. Men kanske, det kommer säkert inte alls bli så. Det kanske händer på dagen, det kanske händer nu, jag vet inte. Fan vad sjukt det hade varit om det hade hänt nu. Gud, alltså det är så ansträngande för mig att prata. Men nu i alla fall frågan är slut. Och sen så får vi se om nästa video blir en liten förlossningsgrej. Eller om jag sitter här igen. Jag hoppas att jag får dela med mig lite av förlossningen. Annars då vet jag inte vad jag ska göra. Sammanfattning del 2 kanske. Nej, gud vad trött. Ja, i alla fall ses vi nästa vecka. Och så får vi se i vilken form det blir. Hejdå!